Men innan vi fortsätter med det så ska vi be oss till Peter som befinner sig på Kungliga Tennishallen som han har laddat för detta hela morgonen. Peter. Ja, jag står här på Kungliga Hallen och är på centerkorten och Robin Söderling slog ut Robin på klassisk tennismark. Robin som är Sveriges senaste riktigt bra. Som ni ser på banderollerna här uppe så har ju Björn Borg, Jonas Björkman, Thomas Johansson vunnit Stockholm Open som det handlar om nu igen. De håller på att göra i ordning arenan där Robin har varit i final. Jag ska hämta en mikrofon bara här. Så. Hej Robin. Tjena, tjena. Vad har du för minnen från den här arenan? Alltså jag har otroliga minnen. Det är framförallt första gången jag var i final 2003 som 19-åring. Helt oväntat. Tyvärr förlorade jag i en riktigt, riktigt tuff match. Men det var ju, som liten har jag alltid varit här och sett i princip varje år här i Båstad och drömt om att få spela här. Så att det är verkligen något speciellt. Och nu drömmer ju alla vi som älskar tennis i Sverige att Robin ska kunna spela tennis igen. Men han har inte gjort det sedan 2011 då du vann i Båstad. Hur är läget med din egen tennisstatus? Ja, men det är små steg framåt hela tiden. Det har ju varit otroligt jobbigt under lång tid och nu mår jag väl så pass bra liksom så att jag kan träna lite, men det är fortfarande lite, jag får fortfarande lite tendenser om jag kör på lite hårdare och lite mer intensivt, tyvärr. För du var tävlingschef den här gången också i Stockholm Open. Vi ska prata mer om startfält och svenska spelare, men bröderna Ymer spelar. Mm. Vad har de för potential? Ja, jättekul. Det är ju de två mest lovande ungdomarna vi har i Sverige. Elias börjar ju redan ta lite kliv och han är med och vinner lite matcher på Challengers. Även vunnit någon match på ATP-touren, så att det är verkligen kul. Det behövs för svensk tennis. Och Mikael ska vi få träffa snart. Vi kör lite till då. Ja. Kolla. Ja, sorry. Serva. Så ska vi faktiskt över till Kungliga Tennishallen igen. Där ju Peter vid det här laget borde vara någorlunda svettig kan jag tänka mig. Men så är det faktiskt. Vi har värmt upp ordentligt. Och när jag säger vi så menar jag och Mikael Ymer som var i juniorfinal i Wimbledon i somras. Robin Söderling vinkar där borta. Han har två Grand Slam-finaler i Paris. Och sen har vi vinnaren i US Open i dubbelt, Simon Aspelin. Bäst av en boll tycker jag är lagom eftersom Robin inte har spelat sedan 2011. Vi vill ju inte köra slut på honom. Twistar in serven, väljer att stå kvar. Håller ut på Simons forehand som är ganska svag. Han kommer fram, vill lobba på Robin. Ah, och en kort sån. Kom igen Mikael, hjälp mig, bra. Ah, men vad... Ah. Han smashar en fegisen. 1-0 till er, det kommer en boll till sen. Ta med mig dig Mikael, kom här så ska ni få träffa Mikael lite närmare. Han är framförallt inte dubbelspecialist utan singelspecialist. Wimbledon final i somras på juniorsidan. Hur var det? Jo, det var mitt bästa resultat någonsin. Så det var, jag förväntade mig inte det heller. Det var min första tävling på gräs. Och jag hade bara spelat en vecka på gräs innan. Och jag missade ju anmäla mig. Så jag skulle egentligen inte ens vara där. Så det slutade med att jag var i final. Så det var en dröm för mig. Jag satt och kollade på finalen och jag känner att du kunde ha knipit honom om det hade varit din dag. Exakt. Jo, jag har svårt för sådana spelare som spelar en slags tennis. Men jag gjorde mitt bästa och han servade väldigt bra den dagen. Han gav mig inga gratispoäng, han gav mig inga lägen för att breaka. Så det blev som det blev. Vi glömmer Wimbledon-finalen, blickar fram mot Stockholm Open istället. Mikael Lillebo till Elias som är direktkvalificerad och Sveriges just nu bästa tennisspelare. Vad är skillnaden mellan dig och Storbo spelmässigt just nu? Du är bättre va? Nej, inte än, men han spelar väl lite mer offensiv tennis skulle jag säga. Han tar lite större risker. Jag väntar lite mer på motståndarens misstag, så det skulle jag säga är stora skillnaden. Om vi svänger runt Lovisa och kollar på banderollen som hänger här uppe så ser vi namn som Panatta, McEnroe, Borg, Thomas Johansson, Jonas Björkman, Lendl, Becker. Alla de bästa har varit här och lirat. Nu ska du försöka kvala in i den här turneringen. Vad känner du inför det? Jo, jag älskar överhuvudtaget att spela hemma i Stockholm och att få möjligheten att spela här är ju ännu roligare för mig och det är väldigt tufft startfält. Många vill komma och spela här så
Jag ska bara göra mitt bästa och så får vi se hur det går. Gör det. Du ska få hjälpa mig att vinna en poäng av dem snart. Okay. Jag tänkte bara vandra framåt här. Så du får serva nästa gång. Robin och Simon med erfarenhet av mycket tennis tidigare. Robin har inte spelat sedan 2011. Han har varit sjuk och Simon har lagt av. De är tävlingschefer och har hand om det startfält som väntar i Stockholm Open. När vi tittar upp här så är det ju rätt okej namn. Men det är inte ditt namn, Robin. Tyvärr inte. Jag har förlorat två finaler som har varit väldigt tunga. Ja. Men nu är du tävlingschef här. Simon, vad är din historik på Kungliga? Jo, men den är tyvärr, jag har inte lyckats speciellt bra heller faktiskt. Några semifinaler och det är en liten besvikelse, för det här är en av världens skönaste centerkortrar tycker jag. Så det är upplagt för att man ska spela riktigt bra, men nej, jag lyckades inte bättre än semi. Det är okej. Det är okej. Nu är det ert jobb att vara tävlingschef, att dra ihop ett startfält som får den tenniskvalitet man vill ha. Hur känner ni att ni har gjort jobbet? Jag tycker det ser väldigt bra ut, måste jag säga. Det var bra förra året också, men i år tycker jag nästan vi har toppat det ännu bättre med världsfemman Berdych som högst rankade. Och sen har vi Gasquet som ligger 10 nu tror jag, och så har vi Simon som ligger någon plats efter. Så att även Dimitrov kommer tillbaka. Mm. Så att jag tycker om man jämför med andra tävlingar i samma kategori så är det väldigt, väldigt bra. Så vi är nöjda. Mm. Vi spelar ju lite med lillebror Yme och så finns Elias också. Mm. Vad kan man hoppas att de fixar den här veckan? Jo, men de har nu sista året skulle jag säga, så har de verkligen börjat visa att de börjar platsa i det här startfältet. Än så länge har de ju, krävs det ju. Om man säger Elias då, Mickes äldre brors har ju radat upp ganska många vinster mot topp 100-spelare. Så han kan vi ju börja förvänta oss lite grann att ska kunna vinna några matcher i huvudtävlingen. Micke har haft en fantastisk sommar med Wimbledon-final och EM-vinst. Och han ligger inte långt efter Elias heller tycker jag. Och det ska bli väldigt kul att se honom i kvalet. Ska få se honom redan nu. Är ni redo? Avgörande bollen. Jag lägger micken här. Elias, eller Mikael, serva på Robin. Han är dålig, han spelat sedan 2011. Gärna service. Åh! Till det! Två över! Tack så mycket för det, Peter från Tukou. Oj, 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 den var bra.